allihopa och välkomna till en ny video! Idag så ska vi testa olika frukter, eller ovanliga frukter. Har du testat någonting här? Det kan vara så att jag har ätit den här som heter stjärnfrukt innan. För alltså jag har inte köpt hem det och ätit, eller vi har inte köpt hem det och haft det hemma som en frukt så. Men ibland om man beställer någon så här fat liksom med kött och massa frukter, då kan det här ligga sån här på. Så kanske den. Ja. Har du ätit någon? Jag har ätit kirsbär. Och det var ganska nyligen du testade dem, va? Ja. Och du säger ju att det är jättegott. Mm. Eller helst jag tycker att de ska vara hårdare. Inte mjuka. Men vi får se hur det här paketet är. Ja, jag hoppas de är. Det är ju svårt att se. Ska du visa vad vi har mer? Ja, sen så har vi nashi. Nashi-päron typ. Mm. Men ser ni att formen är som ett äpple liksom? Ja. Så den är ju liksom helt rund. Ser ut som ett äpple. Sen något som heter typ kai. Kaki tror jag. Kaki, aha. Och sen har vi också kokosnöt. Jag har aldrig köpt det. Inte så här lite. Jag har inte ätit kokosnöt heller. Nej, men jag har bara så här typ i Thailand. Mm. Men då, det är ju typ en sån här grön som de liksom hackar upp som man kan dricka. Alltså, men inte sån här har jag aldrig köpt. Vänta. Så den har, eller du ska hämta drycken som var i. Ja. Men jag tror Adrian drack upp det kanske. Eller finns den kvar? Och det var pytte, bara några små milliliter typ. Men jag tror inte det syns. Eller är det? Ja, där syns det. Skvalpa lite på botten. Vi trodde att det skulle vara lite mer. Jag trodde att det skulle kanske hit. Men kommentera gärna om ni har ätit något av det här. Ja, du har ju länge velat, för vi brukar ju prova liksom godis och glass och såna här olika saker. Men du har ju länge velat prova lite ovanliga frukter. Vi skulle ha köpt bra frukt också, men de var väldigt så här mjuka. Och superdyra, kostade så här över 300 kronor kilo. Och sen så var de typ så här. De var liksom inte, de var typ så skadade eller vad man ska säga. Ja, de var lite skadade. Och då kände man, ska vi köpa en frukt för typ 100 spänn? Ja. Så när vi hoppar av. Men vi tog de här. Bäcken ska vi börja med, tycker du? Kokosnöten. Mikael som öppnar kokosnöten åt oss har fixat lite bitar här. Ja, så jag tänker inte dricka det här. Nej, det vill jag inte heller. Jag kör sig en sexpåse. Vem som, aha, ska en av oss dricka det? Ja, ska vi bara så här. Stensax, påse, inte ett, påse. Aha, ett, två, tre bara. Tre och sånt, så. Är det bara direkt? Ingen så här bästa av tre och sånt. Nej. Och den som, okej. Okay. Ett, två, tre. Yes! Oh, nej. Jag fick upp påse och jag fick sex. Nej, jag tog sten. Stenen. Du tog ju mig. Ja, exakt. Ska jag dricka det här nu då? Typ smakar lite. Ändå? Ja. Aha, okej, okay, nu smakar jag hur som helst. Och jag tycker verkligen inte att det är gott. Nej. Det var för det första. Alltså, det var inte gott. Alltså jag tror att jag kommer tycka samma sak med, alltså den här lukten. Det får mig bara att tänka på liksom solkrämen som är kokos. Du vet när man ligger på stranden och någon kommer förbi och har smörjt in sig med kokosolja. Så smakar ju typ det här. Okej. Okay. Men nu tar vi och smakar en bit av kokosen. Nej. Alltså den är, jag vet inte om ni hör, men att det, alltså det är ju en hård med. Det ischa. Nej, jag gillar verkligen inte det här. Alltså, jag vill inte äta det här. De ser ju jättegod ut, men alltså nej. Ja, det ser verkligen så härligt ut, men jag håller med dig. Nej. Nej. Nej, inget för mig. Nej. Mira, kan du hämta varsitt glasvatten? Ja, det kan jag. Vi kommer snart tillbaka. Ja. Så, nu har vi fått lite vatten. Ja. Och sköljt ner den smaken som vi då inte gillade. Vi tänkte att vi ska sätta poäng också. Ja, 1-5 den här gången. Mm. Du kan få börja om dig. 1. 0. Ja, får ni ta något? Jag har hört. 0. Jag skulle inte äta igen om jag blev bjuden. Nej, inte jag heller. Jag tyckte alltså, inte det var gott. Nej, vi gillade det absolut inte i alla fall. Men ska vi testa den här? Ja, jag får skära. Ja, du får det. Nu är det ju den supervassa kniven bara. Kan så att du tänker på skalet? Jag tror det. Ska jag skära på mitten? När jag börjar här så skär man upp lite skivor typ. Kanske inte den då. Utan. Nej, den.
Jag tycker den här ser härlig ut. Mm. Jag tror inte så. Så där är de lagom. Så, så. Perfekt. Kolla, jag tycker det ser super nice ut. Va? Wee. Och sen här en till. Mm. Men det luktar typ... Jag vet inte vad man får äta. Men jag tror du kan äta allt. Ska du lukta på den och känna vad du tycker att luktar? Det luktar blomma. Jag tänkte säga jord. Ja. Slickade du på den? Ja. Jag skrattar på den. Nu har vi kommit ur vårat skrattanfall. Gud, jag skrattar så grått. Jag vet inte egentligen vad det var så kul. För att jag så här. För att du först så här. Jo, det luktar blomma och sen bara. Okej, nu ska vi tillbaka till sans. Nu smakar vi på den här. Alltså, förlåt, men. Vad gör du? Det smakar jord. Alltså, det luktar jord och det smakar jord. Jag fattar ju inte att folk kan köpa detta frivilligt. Nej, och det här var också så här. Vad kostar den? 200 någonting kilot? Nej, men alltså, alltså superdyrt. Det kanske också är dyrare nu för att det går mot vintras och säsong och så. Naturligtvis svårare att få tag på det, fattar jag. Men, jag gör ändå typ kanske ett. Nej, alltså, jag tar en halv. Den var lite bättre än kokosnötten. Men luktar äckligt. Mm. Det ser så fint ut, så man vill liksom tycka om det. Jag vet. Och sen så är den typ så här, den smakar jord först och lite eftersmak. Men i mitten där så är den ändå god tycker jag. Ja, nej, jag kom inte så långt som till mitten, jag gav upp innan. Men om kokosnöten jag, för noll så får den här en halva mig. Jag kan inte äta, alltså jag äter inte denna frivilligt om någon bjuder mig på den. Nej, tack. Nej, men den får den efter då. Ish. Ja. Nu är jag taggad på att prova de här kiwibären om de är goda. Mm. Ja, så vi kör igång. Så jag är också taggad på dem eftersom du har sagt att de är så goda. Jag kan. Vad ska du göra? Ja, gå närmare så att man ser hur det är. Ja, eftersom att jag tycker att de är så goda måste jag visa dem. Mm. Och vi har köpt, alla de här frukterna fanns ju på ICA Maxi. Ja. I alla fall hade vi vår. Ja, det ser ut som ni, nej inte den va? Det fanns den. Ja, men vi köpte den på Lidl men den fanns ju på ICA med när vi kom dit sen. För vi åkte till Lidl först och tänkte att vi kanske skulle hitta mer ovanliga frukter där. Men det gjorde vi inte. Men den fanns på ICA också. Hur ville du att de skulle vara så här? Hårda? Ja. Okej. Okay. Men hårda är okej. En del är ju mjuka. Så om jag ska tycka att den är god så är det störst chans om jag tar Jag måste skära den och visa i mitten. Åh, oh, vad fin. Den är ju verkligen som en kiwi. Den är min. Jag ska dela min också då. Oj, oj. Oj, nu välte vi hela kameran. Jag ska bara fixa det. Ja. Så, nu är vi tillbaka. Jag är kan tillbaka. Du visa det. Och så är den ju liksom så liten. Vad ska man säga att den är? Som en studsboll typ? Här, kolla. Eller hur? Men det är ju svårt att se exakt. Men den är ju som en studsboll kan man säga. Ja. Eller lite mindre. Kolla liksom min hand. Ja. Men då undrar jag Mira, ska man äta skalet? Kan man äta skalet? Alltså jag vet inte. Nej. Jag har hört att man kan. Du har hört? Jag har hört att man kan äta skalet. Mm. Men att det kan vara lite bäst. Mm. Ja, och surt. Men det går. Jag tänker prova båda. Ja, men då kör vi. Jag tycker den här ser väldigt spännande ut. Mm. Den här var jättegod. Den är sötare än min kiwi. Den här var jättegod. Mm. Och speciellt efter att ha ätit de där andra också. Mm. Alltså, den här var jättegott för jag. Jag säger det. Men nu tog jag utan. Ett tips. Skal också. Ja, jag med. Ett tips. Alltså, om ni vill dra ner på att köpa godis och sånt. Mm. Alltså, det är ett väldigt bra tips om snacks att äta detta tycker jag. Ja, kiwibär. Absolut. Mm. Men ska vi prova skalet? Ja, exakt. Vi biter lite på sen. Nej. Nej, jag gillar inte det knapriga. Men så är det ju lite på. Jag associerade det lite till krusbär. Ja. Det är ju inte du ätit så ofta. Det.
Ja. Skalet är ju lite samma. Men det går ju att äta. Mm. Men jag tyckte det var godare att äta utan skal. Ja, men. Denna var ju lite större. Men den här skulle jag absolut kunna köpa igen. Jag hade precis frågat dig. Om jag inte köper, häng dem igen. Det tror jag absolut. Och sen tycker jag, om man så här, kanske har gäster, om man lägger upp ibland, du vet, lite färsk frukt. Vi köper ju ofta melon och jordgubbar och så. Jättefint att lägga handväl lite så här. Ja. Men jag kan ta den sen. Jag ger dem faktiskt 5 av 5. Ja, jag gör det. Alltså jag älskar dem, de är så goda. Ja, 4,5. Mm. Supergott. Jättegott, verkligen. Men ska vi ta... Jag trodde att du skulle ta upp den här igen. Ska vi prova den här då? Nej, den tar vi ingen nu. Nej. Jag tänkte att vi ska ta det här då som heter... Äpple. Nej, nashipero. Ja, precis. Hur man nu uttalar det, det vet vi inte. Men... Kan vi inte bara ta ett bett? Nej, men vi skär upp. Andra här i familjen och Amanda och Marcus och Cornelia är faktiskt här idag. Man kanske också vill smaka sen. Så jag tänker att vi... Det är bättre att vi skär. Det ser ut som ett äpple blandat med päron. Ja, inuti tycker jag mer att det ser ut som ett päron. Åh, vad gott det luktar. Det här luktar gott. Men formen är ju som sagt som ett äpple. Men det inuti är ju så lite mjukare. Det ser inte så hårt ut som ett päron. Ett tråd. Men vad hoppar det går. Saftig och god. Jättesaftig. Men det är svårt att säga exakt vad det smakar, eller? Vattenmelon. Äpple och päron. Jag måste känna bara att alltså, jag kan inte hålla med om att det är melon och vad du säger, men den var god. Jag gillar inte skalet. Det här kan jag inte ha skalet på. Det känns som att jag skalet på ett äpple, men absolut ett alternativ till. Du har ju bitar här. Ja, men en ny frukt att köpa hem liksom. Prismässigt så vet jag faktiskt inte hur den här låg. Inte heller. Nej, jag vet inte vad den kostade. Men den var god. Jag ger den en 4. Vad ger du? 4,5. Mm. Ja, den var bra. Absolut. Mm. Så nashipäron för er som inte har testat och också vill prova. Den var bra. Vi tror det heter så i alla fall. Men det stavas N-A-S-H-I. Nasi, nasi, nasi. Jag antar att man säger så. Nasi, nasi kanske man säger. Jag har ett smakprov. Nasi. Jag äter 3 bitar. Mm. Då har vi kvar den här som heter kaki. Och i alla fall på Maxi här där vi bor, vid Brås. Mm. Då lägger de ut så lite nyheter på deras Instagram ibland. Då la de ut en bild på den här. Och tipsade om och skrev att man äter den som en kiwi. Att man delar den, äter med sked och att man kunde äta skalet. Men det är lite strävt. Ska vi dela på mitten? Ja, delar du på mitten. Så jag tänker väl att vi gör väl som kanske med kiwibären att vi provar. Vänta. Den går inte. Nej. Den är jättehård. Ska vi göra det? Prova som med kiwibären. Både ja. Med och utan skal. Det ser ut som en minipumpa. Men ska vi göra... Vänta lite. Ja, det kan jag göra. Jag gör så här som det sagt. Det luktar som pumpa! Ifall någon annan vill smaka sen. Det luktar pumpa. Ja, lite. Gå inte in nu då så att du ändrar hela kameran nej, igen. Nej, jag ska försöka. Så ser halvan ut liksom. Det luktar pumpa tycker jag. Men nu ska jag bara en liten klyfta så här till oss. Som sagt, ifall någon annan här vill smaka sen. Nej, sked. Ja, eller du kan ju bara bita. Vi behöver ju ingen sked nu när vi inte... Nej, det skulle vi inte gälla då. Nej, det ska du utan skal. Ja, det kan du göra om du vill. Jag tänkte att jag äter lite så och lite så, men... Ja, jag delar. Jag kör utan skal nu först då. Ja. Nej, jag tycker den smakar lite morot. Vad tycker du? Eller? Jag tror morot. Den är ganska hård. Sen var det ju svårt tyckte jag nu när man köpte den. När man köper så här frukter som man inte har köpt innan. Så vet man ju inte riktigt liksom hur de ska kännas. Eller i alla fall jag när jag köper frukt. Alltså köper jag ett äpple så vill jag ju att det ska vara hårt. Och känner jag ju på det liksom. Köper jag bananer så jag vill inte ha gröna och liksom så här. Den här var jag väldigt osäker. Ska den vara hård? Ska den vara lite mjuk? Så jag valde ju en som var lite hård nu när jag köpte den. Jag vet inte riktigt hur det ska vara. Men åt du med skal också? Nej. Nej. Jag tar den här.
Jag tycker absolut att den går att äta med skal. Det var inget liksom konstigt så. Det gjorde inte du för att spotta ut. Men jag gillade inte smaken på den. Inte jag heller. Men jag tyckte absolut inte att den var lika hemsk som de andra två. En 2,5. Ja, så pass. Skulle du vilja köpa den igen? Nej. Fast kanske inte 2,5. För jag vill ju inte äta den. Alltså, vi har framme den ikväll. Jag tänker inte ta den. Nej, inte jag heller. Etta, 1,5. Jag säger en etta. Den här fick ju 0 av mig. Och den här fick ju 1,5. Då får den här en etta. Men båda två har ju ändå två samma favoriter. Eller den här hade väl, det är de här två som vi i alla fall tyckte bäst om. Alltså kirbär, de som ser så gulliga. Mm. Och då det här nashipäronet, eller vad det nu heter. Så det här är absolut två tips att testa. Jag hoppas att ni gillar dem, för jag vill ha det där äpplet i päronet för mig själv. Ja, här nu ikväll menar du. Ja. Men alltså, det ser, alltså jag vill säga äpple. Ja, bara för formen är det. Ja, och det smakar blandat äpple och päron och lite vattenmelon tycker jag. Mm. Eller det, bara för att den konsistensen och den är så saftig. Mm. Så jag vill säga äpple till den. Ja. Men den heter nashipäron. Ja, men jag tyckte det var kul att prova lite också, lite nyttiga saker. Ett annat alternativ och tipsa er om och prova på. Ja, vi fick ju 2 nya favoriter här. Hemma. Ja. Det är det som är lite kul när man testar lite nytt. Kul att jag köpte 2 paket tidigare. Mm. Du gjorde det för att du tyckte det var så gott, så ja, du ville ha ett för dig själv. Men det var allt för den här videon. Ja, så glöm inte att trycka tumme upp om ni tyckte det var kul när vi provsmakade grejer. Ja, och kommentera gärna, som jag sa innan, om ni har ätit något av det här. Eller har tips på något annat som ni vill att vi ska provsmaka. Det kan ju vara vad som helst, ja, egentligen. Följ oss gärna på Instagram. Det heter Myra Victoria Lammi. Och ja, sen så får ni gärna prenumerera. Gör det, så växer vi och blir fler tillsammans. Ja, och våra nästa mål är då 2000 prenumeranter. Precis, så det hoppas vi att vi snart når tillsammans med. Och när vi har nått det så får vi ett nytt mål. Så är det, precis. Ha det så bra nu, så ses vi snart igen. Ja. Hejdå! Hejdå!